Abborrfemman presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Ja, hej och välkomna tillbaks till episod 4 av Abborrfemman. Och nu ska vi försöka att knipa åt oss många extra centimeter så vi kan nå 1:an och 2:an. Vi behöver större fisk. Vi behöver större fisk, det är helt klart. Ja, så det är ju bara att hålla tummarna nu alltså, att det går vägen. Så nu kör vi. Och vi har en fisk att fånga idag. Vi behöver en till. En fisk. 48 eller större. Då är vi superglada. Ja. Nu ska vi försöka ta bort de här bottenfiskarna som vi har och se om vi kan peta upp något lite bättre. Så nu kör vi, Björn. Ett stenparti här och sen ska vi fiska oss hela vägen bort till udden här under den här episoden. Så ska vi se om vi kan knipa ett par stycken till för att det duger inte. Vi har 3 stycken för små helt enkelt. Så, över till dig Lubbe. Ja men tackar Ridderuda, teamen verkar laddade efter förra episodens eskalerande eftermiddag och som ni kan se på vår scoreboard så är det Team Sporting som har en stark ledning, men de flesta lagen har fina fiskar på topp och får de några 45 plus till så kan resultatet snabbt kastas om. Nu tar vi och kör igång episod 4 och ser vilken av våra eminenta butiker som tar hem dag 2. Stånk. Jävlar! Det lossnade vad det nu var. Men det var en fining. Något stort var det ju. Det var inte ett märke i den. Nej, jag hade en stor. Också? Ja, de är här. Riktigt fining hade jag. Nu! Nej! Nej, tappar du den också? Ja! Oj, där högg han igen. Vad är det på för något? Ned. Nädskalle. Jävlar vad... Den där var tung alltså. Mm. Det är stora fiskar. Jag vill placera kasten rätt verkar det som från. Åh! Är det? Nu! Är det stånk nu? Nej. Jo. Nej. Nej. Är det jo? Men herregud. Nej. Det verkar ju ligga rätt i alla fall. Det är ju flera som har velat komma till den här spotten. Nu får vi bara hoppas att den levererar som de andra lite större fiskarna som de andra har fått. Hade du fisk på? Ja, en liten. Sen gäller det väl att byta beten så man hittar vad de biter på. Men jag tror ändå det är dansken som ligger först. Han är ju inte här. Nej, det är han inte. Men ja, som sagt var, 4 båtar vi tampas mot. De har lyckats jättebra. Ja. Giganten flyttade sig sent så jag tror att de har fått de bästa fiskarna här. Det tror jag också. Nej. Men det är nog bara att stå och kasta och så helt plötsligt händer det. Fastnar den här gången? Nej, ja, fisken ja. Ja. Jodå. Jag satt att en liten... Wow!
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Wolf Creek, chat. Lollipop. Stor favorit till dansken. Se om det är det ska till. Lite större variant här. Mättarfisk. Jajamän. Stor lollipop. På stenar både. Ja, det är det. Ja, då kommer han lätt. Den är inte så stor som jag trodde. Ja då. Kan vara en höjning. Snyggt! Nu är vi på det. Satt på lollipop. King. Jag gjorde lollipop-dansen. King! Där kom den. Det är ju fantastiskt. Kolla vilken fisk. Lollipop rakt i truten. Första kastet jag satt på den här efter lunchen. Det var inte tanken, men det var en fin fisk. Man ska inte skratta lollipop. Nu ska vi se, lång och fin. Ja, den är 42 den där. Ja, det är fan bara en 42. Ja. Bättre. Nej, jag tror inte det. Tog på Ned. Okay. Kände bara att den pillade till, men den är nog inte bättre, det tror jag inte. Jag tror inte att den är över 39. Nej. Tänkte prata lite om spöet som jag fiskar med i årets Abborre 5. A5 edition ifrån Bite Oblique. Vårt egna spö. Är det. 5-20 gram. 7-4. Långt. Bra ryggrad så du kan sätta mothuggen. Lätt. Den har kombinerat ihop med en AB Garcia MGX 20 Spiderwire 013. Perfekt kombo för allround-fiske. Abborre får jag väl säga. Riktigt fint spö. Rekommenderar det starkt. Mappa upp den. Här och hugg. Jag vet inte om det var en gäddjävel där. Jag hade en tog allt. Nej, men alltså... Nej, linan small. Det var nog en bättre porr alltså. Jag kom ju över den... stenkanten där precis. Kastade du mot stenen? Ja. Fast lite mer höger. Bättre eller? Ja, den är inte pisliten, men... Ja, det var den. Men den var satt på fel håll. Nej, den är inte pisliten. Ja, det var inte hyggligt av mig alltså. Något som är sjukt viktigt när du jigfiskar är att man vill liksom inte ha för tung jigskalle heller. Samtidigt som man behöver komma ner. Men försöka anpassa alltid din jigskalle till hur botten är. Den ska liksom, jiggen ska simma ner, inte bara BAM! Jag har kört en 20 grammare nu och vi har typ, vad har vi under båten? 5 meter, tog för mycket alltså. Men jag sätter på en 15 grams stand-up. Det var en liten rackare, men de stod precis på droppet där. Teamen verkar vara i kontakt med fisk så här direkt efter lunch, men inga uppgraderingar i båtarna. Vi tar och kikar med Team Upplev och ser om även de är någonting på spåret. Satan, vi behöver stora nu. Ja, men vi var ju på 2 stycken. Nu, nej. De större är här med säkert. Nej. Kör du med Nasibo? Ja. Japp. Så jävla liten är han inte. Jag hade också bättre hugg. Oj, vad fan har Vad gör han? Snortade. Vad händer nu då? Mäter den lite snabbt. Ja, det är plankan där. Det är ett bättre hugg. Abborren jag fick nu var 36 cm så vi ökar 3 cm. Ja, det är bra Jonas. Vi fetar bort jobbat. 33an i alla fall. Ja. Jag vet så stim nu så lastar jag ner en dropshot i under stimmet. Och jag hann bara sträcka upp så satt en stor abborre på. Sen drillar jag den upp och sen har jag sån otur så knuten på kroken, alltså dropshot-knuten går av. Ja, det var så. Ja, här var fisk igen. Det är mycket fisk här under.
Ja, ni ser här. Nu har Håkan och jag hittat betesfisken. Det är precis på en brantkant ner till 14 meter. Vi har loggat upp det här området och sen här står det massor med betesfisk. Och massor med abborrar. Det är bara att släppa ner så hugger det. Ja. Nu har jag också fisk, fast jag kastade ut att Håkan. Där var de. Ja, de finns överallt. Den stånkar på lite, men den är inte stor. Hej! Det gäller att klippa en fining här. De är här också. Ja, nu åkte jackorna på här för att de har lovat regn här nu på eftermiddagen. Och vi kan ju hoppas att SMH gör fel, men det verkar inte så. Nej, det där var inte sten. Japp. Bättre? Ja, verkar inte. Jo, kanske en uppgradering. Nej. Det kändes precis. Nej, ingen flytt. Patrik, kommer vi ligga kvar här eller? Jag vet inte vad vi ska göra annars. Nej, jag vet inte heller vad vi ska göra. Vi har ju noll koll på sjön. Ja. Vi har fått några spottar liksom. Vi får väl hoppas att ett gäng simmar förbi. Nej. 2 gånger nu. Det är så. Där du. Det låter bra. Ja, det är nog samma. Nej, du kan nog lugn. Det tror jag inte. Ja, vi kan säkert hova den. Ja, det ska vi. Vi hovar alla fiskar nu. Det kommer så få så att... Ja då, kanske. Det är ju samma size. Snyggt Asken. Snyggt. Lollipop, lollipop. Kolla fetarna. Va? Kolla fetarna. Den är fin som en gris. Sidder igen, rakt i skuffedariet. Kolla vilka jävla fina abborrar igen. Det är galet. Och så säger de lollipop, det är löjligt. Här har du Björn. Björn, titta här hur lollipop det ser ut. Björn, hallå, wakey. Åh, ska vi se. 44. Åh! Den är viktig. Så jag kommer att grinda vidare med den här ett tag nu, så man kan få till en till. Ja, men jag är inspirerad av danskens tro på lollipop och rosa. Jag skulle säga, det är ju inte någonting jag väljer i första hand, men nu har han bevisat att det här är ju det de tar nu. Så jag testar en Rib Lucy lollipop. Och så kommer jag sänka ner den här med en extra liten vikt här. För att få den att bara dra längs med botten. Får vi se vad det ger. De står verkligen och trycker alltså. I alla fall här. Ja. Men inte superaktiv direkt. Jag hoppas att det blir segt för dem där. Så att de flyttar sig till södra delen igen. För jag tror man har haft precis utanför rampen tror jag de har kört. Då kan vi gå på den där spotten där. Går rör på sig. 15. Jo, säg det. Ska vi gå upp eller så att de inte kan gå in här. Och lägga sig på toppen. Är det? Ah. Nej, jag tyckte så. Tappar den. Det är sjukt, man känner sig. När de liksom där och bara nibbar på den. Liksom. Jag drar den där creepen med nädskalle långsamt. Men de är där och smakar på det lite grann, men de dedikerar inte riktigt. Ska det komma in ett litet oväder här och undrar om de har förberett sig och verkligen kliver ner på botten. Förra episoden
eller förra blir det, episod 2, hade vi så jävligt svårt att uppgradera våra fiskar. Och jag känner ju själv att det skulle vara så fantastiskt att ta bort de här 30 fiskarna. Det är 2 eller 3 fiskar och ersätta dem med 42 och 43. Då är jag sjukt nöjd med dagen alltså. Så att det är väl vårt mål. Och vi kommer väl fiska här bland de här stenarna och hoppas att det kommer förbi lite tankar emellanåt. Hur ska vi reda upp det här, Ridder? Vi får ju söka några nya platser sen när vi har fiskat av denna. Jag tycker vi ska prova där borta vid den stora stenen. Vi kan testa. Det är ju enklare att fiska på ställen som man vet att där står fisk på. Absolut. Och då kanske där kan stå någon liten tank. Och där är ingen som har fiskat vad jag kan kännas vid. Vilket jäkla hugg jag hade. Tjong bara. Det går stora här i. Där, nej. Det hugga är hårdast. Nej, det är en abborre. Jag tyckte det var en abborre. Nu är det jätteviktigt. Vi måste ta den. Vi måste ta den. Nej. Ta den. Ja, jag tar den. Ja. Härligt, Jonas. Det där är fan en tank. Ja, det är en riktig tank. Det är bra. Fy fan att vi stannar här. Vilken tank. Nu ligger han emot. Han är 44. Ja, vilken snygg fisk. 44 centimeter. En rejäl upgrade för Team Upplev. Nu måste den få gå tillbaka så vi kan fiska vidare. Fy fan vad gott det. Första kastet på en ny spot som vi inte ens har tänkt på att fiska på. Nej, Jonas hittar fisk. Det är rakt under där. Stor fisk. Jättebra ställe. Fick en 40, vad var den? 44 i första kastet bara. Flippa ut och så donk. Om det. Nu gäller det att smida medan järnet är varmt där. Nu snackar vi Team Upplev. De har alla fiskar över 40 cm förutom en 39 och är nu hack i häl på en tredje plats bakom Team Jiggar.nu. Vilka härliga fiskar vi får se denna dagen och ännu finns det mycket tid kvar. Det är nu det blir riktigt spännande. Bätterfisk? Ja, det kan vara det. Ja? Ja, det kan det vara. Om det inte är gädda. Är det gädda? Jag vet inte. Nej, den borre. Yes! Den är kvar. Helvete vad långt inne den satt. Fy fan nu. Jag har stått och bankat i timmar just nu efter lunch. Och nu kom det han. Bätterfisk. Tog han högt upp eller? Ja. Han gjorde det. Jag vet, man bara står och dänger. Händer ingenting. Tog han hårt eller? Så alltså kliver en sån här fisk på. En 43. 43? Ja. Nu får den här skönheten gå tillbaka. Så tar vi deras kompis här. Bite of bleak. Blade jig. Med 8 cm Wolf Creek shad. Han stiger op på toren. Han står eller? Det kan vara. Lollipop, lollipop. Det är så jävla kingligt. Vad roligt. Det är nog ingen höjning, men jäklar vad kul. Det är roligt. Chatterbaits.
i frivattnet. Nu är de igång. Jag kommer släppa tillbaka den här. Den är inte så stor så. Och så får vi... Första kastet. Tackar Stefan för inspirationen i färg. Jag gjorde min egen variant på det. Det här ska jag fortsätta med nu. Så jag vill ha den stora. Jag ska ha en tank. Tank baby. Vilka stora fiskar där ute. Hela uppe i ytan också. Risk. Det är bättre. Jag vet inte. Det känns okej. Det är svårt att säga. Ja. Nej, jag är för liten. Lyften upp här. Ja, men snyggt ändå. Tog den i mellanvatten eller? Ja. En bulle här. Varma bullar går. Ja, Va? säg du. Varma bullar går. Ja, jag hör det. Vinden tilltar. Regnet är på väg. Ser ju ingen regn. Nej, men det kommer bli en tuff avslutning tror jag. Ja, det blir det. Ja. Och sen så ska det bli riktigt illa nu i kväll och i natt. Släpper igen. Uff. Att få det här, att det är en sån waiting game med att dra en mask efter botten. Man äntligen där suger pass så sätter man inte hugget ordentligt. Nu är den där. Nej. Men det vart som halvt. Nu är bara där och nibba på den. Ja. Ät den nu då. Ät den nu då. Bättre? Nej. Tyvärr inte bättre. Jätteliten. Ja, jag släpar en Nightcrawler från Essex Gear på en offset krok med ett så football head eller vad det heter. Bara drar den efter botten så känner man hur de nibbar på den. De bara drar i den. Men den där lilla fattar jag. Får knappt in den här munnen. Fan vad den kan leva bort och slut nu den här dagen alltså. Bra! Vad sa du Rede? Nej fan. Är du het? Never give up! Ja, Som Ike. Ja du ja, men du är nej-sägare och är negad. Ja. Ja. Nej, fan den kändes bra. Är det sant? Kolla under båten. Ja. Fan Det alltså. var det jävligaste. Den var där. Nej, de släpper. Nej. Alltså precis under båten. Rakt under båten. Ja, det är ju massor av fisk. Nej, alltså det var ju bättre. Alltså det var ju... Ja. Fisk? Mm. Alltså en riktigt fin borre. Alltså det här kan ju faktiskt vara dagens största. Nej! Det var mört. Det var mört. Det är ju ändå då är det så med de storleken på mört. Då är det stor abborre i närheten kanske. Tickade till. Ja. Bättre. Nej, men lite bättre än den nu fick jag. Men icke någonting som man kan skriva in på något papper. De flesta teamen kämpar på och som samtliga säger så har nu ett regnoväder och lågtryck nått spelplanen. En förändring som ofta kan påverka abborrfisket negativt. Men dagen är inte slut förrän sista kastet är lagt och än finns det tid att jaga uppgraderingar så här i mitten av tävlingen där ingen är villig att släppa på en millimeter.
Det bästa är att fiska ned i sådana här förhållanden som är nu regn och rusk och blåst. Då är det liksom fiska antingen rakt framåt i vinden eller rakt bakåt. Fiska sida är jättesvårt, helst på distans, det är väl nästan omöjligt. Åh! Vilken... Jag hade världens tjottablängarhugg nu på jiggen. Tjottablängarhugg. Bara slaska till. Nej! Den där var också stor. Vad i helvete? Varför är alla stora som släpper? Nu har han fått småfisk igen. Nej, nu sitter den bättre. Är den stor eller? Nej. Ja, nu sitter den bättre. Allvarlig. Nej, vad är det där? Det kan... Nej, jo. Ta mig fan, han är lång och smal. Ser du det? Bra Jonas. Men han får toppa ur nu. Han är 42 centimeter. 42. Bra Jonas. Gud vilken fin fisk. En uppgradering 42 centimeter. De bästa 42 centimeterna i mitt liv tror jag. Jättefin. Nu får du gå tillbaka lilla vän och simma och bli ännu större. Hejdå! Där sitter en till. Jag följer med lättan här. Visst är det en stor puss också! Blå och Älskar glädjig. Inte lika stor men välbehövlig. En 40 centimeter. Helt underbart. Nu går den här tillbaka lite snabbare så kör vi ett kast till. Vad händer? Ja, vad fan händer? Det går inte att fiska den här långt ut för du ska göra så små rörelser för att de ska hugga. Du måste vara nära. Där. Nej, jo då. Där är liten igen. Men de tar det. Till slut är det en stor. Inte knäckespöet. Nej. Spöet jag använder, ett Lizard-X-spö. Riktigt fint spö. Det här är ett premiumspö. Just den här modellen 3-18 gram. Den känsligaste varianten av Lizard-X-spöna. På sitter en haspenrulle från Abu Garcia, Revo ALX. Absolut en av mina favoritrullar. Ny för mig i år och riktigt skön. Och sen också viktigt när det är näddfiskar att ha gärna en lite tunnare lina så att ni har bra kontakt med betet. I det här fallet så kör jag med en Asso-lina. Fin japansk lina som är bra mycket tunnare i diameter och har bra känslighet än vad många av de andra linorna på marknaden har. Där. Ja, det här kan vara bra. Det här kan vara bra. Ja. Den är bra, den är bra. Det är en tagg! Det är en tagg! Det kan vara 50. Kanske. Hallå. Nej, inte riktigt. Nej, men inte riktigt 50. Nej. Den är 45. Är ni det? Ja. De är väldigt långsamma idag, eller nu på eftermiddagen. Jag tänkte prova en Nasibo Worm. Det som är härligt med de här det är att de har extremt flexibla. Det man ska tänka på är att man inte kan blanda de här med andra jiggar. Det blir ingen bra idé. Då smälter det till en enda sörja. Abborrarna har liksom dragit sönder ett par stycken maskar för mig. Så jag provar den här från Bite Oblique, Nasibo Worm. Jag ska rigga den med en näddskalle. Och jag vill inte ha så här stort så jag ska klippa av den här lite grann bara. Sen flyter den här. Så när den kommer ner på botten då står den bara så här. Så hoppas jag på att abborren ska komma dit och suga i sig den. När man trär över den här så är den svårt att komma in hela vägen.
Och i och med att den är så elastisk kan man ta en liten krok. Lägga den över kroköglan, sådär. Så håller sig jiggen kvar mycket bättre. Kommer käka lite mask nu. Alla vet ju att abborre gillar mask. Det är sedan gammalt. Ett enda hugg med rätt fisk bara. That's all we need. 2 timmar kvar och alltså här är, det ska tilläggas, det är ingen pytteliten sjö, men det är ingen jättesjö och har inte överdrivet mycket platser. Men där 48 centimeter jag fick, där ligger upplev. Den vi är riktigt nälade på att prova. Där ligger jiggar och där, den spotten vi börjar med, där nere, ja, där ligger böjda spön. Och var är vi? In middle of nowhere i Norrland. Vad ska vi göra nu? Alltså, ni kan inte ens de ligger rätt mycket längre ifrån de stenarna där. Alltså vi kan köra insidan där av de stenarna. Du milde, vilket gössetugg. Hoppas den är bättre. Det måste det känns vara. Lite bättre alltså. Risken är att det är en gädda, för den kommer uppåt där. Tror du det? Ja, du ser den bara kommer. Ja. Ah, fy fan. Japp. Gäddjäkel. Nej, det är en stånk, Håkan. Ja, jag är med, men jag tror att det är en gädda. Nej, det här är ingen gädda. Vad har du på för drag? Vad har du för drag? Va? Vad har du för drag? Ett jigg. Ett jigg? Eller en jigg? Är det en gädda så blir jag det är en gädda. sur. Det är nog en gädda. Ja, det är gädda. Eller? Jag lägger ner verksamheten. Usch. Och det där är vi inte intresserade av. Säg ju det. Vad hände? Jag släppte. Vilket ljud. Alltså, allt gick av bara. Jag ska veta att det här fisket med nät ibland kan vara oerhört enerverande. Det är alltid enklare att fiska med en jigg när du sitter och aktivt fiskar snabbare. Men nät kan som sagt vara vad hände nu? Hyfsat effektivt. Nej, vad fan hände? Vad var det där jag hade på? Då kan man få lite... Jävlar! En upgrade! Nej, det tror jag inte. Jo. Men man ser hur vad var det minsta är 42 väl? Ja. Det var ingen upgrade. Nätan. Ja, 39 centimeter. Hej då. Lite roligare stämning i båten då. Ja, det blir ju det automatiskt. Ja. Oj. Fisk upp i jagade i ytan här. Ja. Ja, nu är de tillbaka igen då. Nämen. Är det hål? Nej. Kan vi ju hoppas att det är några större som går där och jagar också då. Jo. Nej, det blev väl inte riktigt som vi hade tänkt oss idag. Nej. Det har varit en känslomässig dag. Ja? Det har varit en känslomässig dag. Ja. Frustration. Glädje. Delat med otroligt mycket glädje. Ja, otroligt mycket glädje. Ja. Lite bättre. Nej, det känns bättre. Känns bättre? Ja. Ska jag hova? Nej. Den är inte så mycket bättre. Den är fin, men det är ingen uppgradering. Den är på Lollipop. Så där, efter en trög halvtimme så gjorde Pigster jobbet. Självklart i färgen Lollipop. Det har varit dagens melodi. På en blade jig från Bite Oblique och Pigster. Det knäckte koden efter en trög halvtimme.
Jättefin abborre, men inte tillräckligt just nu. Så att den får simma tillbaka och så kör vi igen. Ja. Det här är bra. Det här är bra. Det här måste vara bra. Jajamensan! Det är en ökning. Jag tror den där simmar med länge, vet du. Se vad den tog på då. Pigster! Den är tjock. Den är så tjock. 47. Ser du? En uppgradering så här sista timmen. 47 cm. Bland de finaste abborrarna jag har fått, kan jag säga. Den var riktigt tjock. Återigen pigster på en bailjig. Lollipop. Den var helt avständig. Nu jagar vi en sista centimeter här. En 48 eller 49. Det skulle vara så jäkla gött. Vilken fantastisk fisk, Marcus. Team Sporting har verkligen träffat rätt på ett drömfiske denna dagen med samtliga fiskar på pappret över otroliga 45 centimeter. Riktigt bra jobbat. Nu drar vi dem. Ska vi fara till den där då? Ja, men då åker vi lugnt dit så ingen märker. Men Ja. vänta tills de har åkt ett tag. Absolut. Nu drar de, så nu kan vi dra till våran spot nummer 3. Vi vill inte lämna det här stället i risk för att de skulle ta det här. Vilket vi vet ju levererar, det har ni sett. Så att nu åker vi till spot nummer 3. Sen vi kan hitta någon aktiv fisk där. Elmotorn nu. Gör de det? Ja. Vänta och se vad de får för håll. Ska vi åka tillbaka eller? Ja, de kommer nu. Full fart. Okej. Då åker vi tillbaka igen. Då drog de av. Part of the game. Det är mitt. Kära upplev och hindra oss från att åka och fiska på den här spotten. Det är ju, de har också fiskat på den där. Nu kollar ju de den istället såklart. Ja, det står mycket betesfisk där också. Du röstar satan vad fisk där är. Det är ju faktiskt det som är lite coolt med Norrland. De är ju fiskrika vattnen, riktigt fiskrika. Och det är ju lite tack vare att det kanske inte bor så många och det fiskas inte lika mycket. Men hade man varit med i Sportfiskarna så kanske vi kan förbättra alla våra vatten. Så att vi kan ha det lika fantastiskt som vi har det här uppe i Norrland. Så att går du också med i Sportfiskarna och gör organisationen starkare mot allt vad det heter. Med nät, trålning, skarvar, sälar, you name it. Så det är bara rakt in på Sportfiskarnas hemsida och bli medlem idag. Ja, den är bättre också. Det måste den vara om jag inte har fel. Den släppte fan mig igen. Du, fy fan vad jobbet. Skojar du med mig? Fantastiskt väder är det alltså. Men det är som de säger, det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder. Och det har ju inte du. Kolla. Nej. Det är som en vaxad bil. Hur fin som helst. Ja, våt blir man ju inte. Bestins rainsuit. Va? Nej, våt blir man ju inte. Ja. Ja, det är ju fan liksom. Det är inte ens spännande liksom. När man inte uppgraderar någonting. Nej, men vet vad Rostan? Så här ligger det till. It's not over yet. Nej, men nej, vänta, nej. It's not over yet. Nu ska vi prova dem där. Ja. För fan! Kom igen, det känns lite svårt nu bara. Lite teen spirit vill jag ha tillbaks i Rostan. Helt rätt Rickard, även om det känns hopplöst ute i regnvädret så är ingenting över förrän sista kastet är lagt. Något som historiskt sett Rostan bevisat i denna tävlingen. Och att peppa varandra är viktigt i dessa sammanhangen, något som Team Upplev gör på sitt egna vis. Och vi tar en titt på hur det går i deras båt. Alltså hur många gäddor det är? Jo, det är sådana jävla tandgnag igen.
Oh, det är en jätteborre! Var med! Ta han Jonas! Yes. Kolla! Fiskfest! Det är en jätteborre. Den där är 50 centimeter. Nej. Ja, nej. Du, den där är jättelång. Gå inte upp i. Du, nu är det dags igen för stånk. Nu är det stor. Nej, den här är inte jättestor. Är det inte. Ja, den är 47. Ja. Fy fan, vilken viktig fisk. Det är ju helt underbart. Fy fan. Ja. Jag måste vara med om det är en stor. Den här är en spangare. Han är nog inte lika stor som din, men han är stor. Han är stor. Han är jättebra. Han är upgrade. Nu är Team Upplev on fire. Kolla vilka abborrar. Vad är det som händer? Vad händer? Det här är antistället. 44 centimeter. 44 centimeter. Ja, 47 va. Nu snackar vi Team Upplev, 2 magiska fiskar efter allt slit. Och 2 fiskar som petar fram er rejält i poängställningen. Som vi kan se på vår scoreboard så ligger Upplev nu 2 på 226 cm. Tätt bakom Sporting på otroliga 231. Dagen rör sig mot sitt slut, men om Team Upplevs fiskar bevisar någonting så är det att precis vad som helst kan hända på dessa fantastiska vatten innan dagen är slut. Patrik, det regnar ute. Ja, det gör det. Det är en halvtimme kvar utav dagen. Ja. Mycket kan hända på en halvtimme. Varenda kast räknas ju. Det kan vara den gången det kliver på liksom. Ja. Liten, stor. Liten. Och nagga i stjärten, vet du. Ja. Jag kände i linan varje gång jag drog igenom betestimmet. Nej, men sådana här dagar behöver man ju faktiskt försöka och se. Det är lite positivt på fisket. Finns bara bra och dåliga dagar. Bra dagar är när man fiskar och dåliga dagar är de dagarna man inte får fiska. Precis. Ja, det har ju överträffat förväntningarna. Ja. Förhoppningen är ju alltid där. Ja, men man vill alltid ha man går alltid för att få en monstertank. Ja. Vi vet vi kommer inte vinna. Vi kan inte vinna Big Fish ju. I bästa fall så vinner vi top 5 och får en andra plats i bästa fall. Det är 9 poäng. Det hade varit grymt. Då har vi 15. Då kan vi ha chansen i morgon. Ja, det är klart vi kan. Då har vi exakt lika stor chans som alla andra imorgon. Nej, vad säger du om en kort förflyttning för sista halvtimmen? Ja, jag tycker det. På där vi var ute. Absolut, det är jag på. Titta här då. Aj. Skit i det, har ingen betydelse. Den sista pigsten i Lollipop. Får gå till vila nu. Han har gjort ett bra jobb, måste vi säga. Han har gjort ett bra jobb. Han dog med äran i behåll. Han gjorde inte bort sig. Ja, nu sista halvtimmen. Nu börjar det regna. Vi har klarat oss ganska skönt för det. Jag tror det regnar mer på våra kollegor på andra sidan. Ja. Men nu kör vi fan igen. Den sista halva timme. Nu ska vi se om vi kan ta en tank. En fisk, ett hugg. En 49. Ja, den kommer där. Aj! Det är mycket fisk under oss. Ja. Aj! Jag har ingen aning. De kämpar och stånkar ju. Nu går det för lätt. Är det? Nu går det för lätt. Nu är det bra. Eller? Nej. Too small. Skulle vi byta ut 37? 39. 39 har det. Vad är den här? Det är... Nej, det är ingen 39. 35, ja 35 kanske.
Tuff eftermiddag. 4000. Ja, sjukt tuff. Men trycket måste ju ha gått ner något grönjävligt. Tror du inte det? Ja, jag vet. Någonting har ju hänt, men det har väl med väder att göra. Nej. Eller? Har du fisk eller? Ja. Bra fisk. Gädda eller? Måste man gädda? Ja, vet du vad det här var? Ja, där var gäddan kom efter. Där tog han den. Jag tänkte, vad fan är det som händer? Sjukast alltså. Stackars abborre. Det här dagen går till historien alltså. Och det regnar, himlen är grå. Men inom mig är det också grått. Fisk? Ja, men det är inget stort. Det är ju satan vad vi har svårt att hitta de stora. Alltså. Vad var det för en liten special? Ja, så det ett litet kex. Han har stått precis vid den jävla stenen. Ja, jävlar vilket hugg! Vi har ju ingen aning om hur vi ligger till. Nej. Om inte de andra som låg etta har uppgraderat ett dugg, då ligger vi bra till. Har du stånk nu? Jag vet inte, det här känns som en gädda gnagare. igen. Ja, nu går de... Nej, det här är en abborre för fan. Är det? Det här är en abborre för fan. Nej då. Han gick så här och stånkade. Det kan inte vara en abborre va? Nej, det kan det inte vara. Eller? Jo! Vad är det här? Härligt gubbjävel! Vad är det här? Det är Stånk! Vilket monster! Stånk! Vilket monster! Har du sett en så stor abborre? Skägge! Kolla den här tanken! Han bara perfekt krokad i näbben. Och en Nasibo worm från Bite of Bleak i Copper Chartreuse. Tror jag den heter. Är han över 49 så får du en puss, Håkan. Nej, det är han inte. Glöm det. Han är 48 centimeter. 48. Fy fan så skönt. Nu ska han få simma tillbaka. Kolla så fin. Hej då lille vän. Eller stora vän. Det där var ingen liten fisk som var bakom båten. Du ser virvlarna fortfarande. Var virvlar. Större fisk precis bakom båten. Ja Patrik, vi har krigat hela dagen idag i alla fall. Ja, det får man säga att vi har gjort. Det är lite frustrerande också det här. Så bra ut ett tag när vi satte igång. Ja, då trodde vi att vi var någonting på spåren, men... Jo, de är ju här men de vill inte ta det bara så. Ja. Inte för oss i alla fall. Nej. Jag vet var vi placerar oss i alla fall. Idag. I botten? Japp. Den saken är klar i alla fall. Japp. Men det ska bli väldigt kul att se hur de andra har fiskat. Ja, jag hoppas de har fått stor och fin fisk där. Ja, jag tror jag kommer upp bra mycket stor fisk idag ändå. Ja. Det är bara Vi jagar det där borta, ser du? Där är stor fisk, ser du? Nu är de där borta. Ja, jag ser den. Det var 21 för fan. Det räcker med ett kast och ramar den där. Den där var ju stor som ett as. Ja, coolt. Det ska alltid fast vara i värsta regn det gör. Det ska alltid vara sista minuten också. Ja. Ja. Bättre. Kanske. Nej. Det är en fin borre men den höjer oss inte. Kasta dit oss. Ja, men jag har bitit ute.
Var var det någonstans? De står här. Jävlar vad det var fullt här, hörru. Kör, ankra. Nu har vi några jävla minuter alltså. Behövs inget mer. Va? Behövs inget mer. Nej, det var småfisk där. Jag bara där nibbar. Vilket jävla hugg! Det var en som ville ha i alla fall. Nästan. Ja, skämta inte. Den stora jägare de inte ville ha på slutet. Nu sitter han. Storingen. Nej, jag är så liten så att jag släppte. Frågan är som sagt va. Ja då, att vi har rasat ner ja. Det tror jag. Det är mycket möjligt att vi har gjort. Ja, borde vi ha gjort. Alla kan inte ha så dåligt fisk. Nu är det inte många kast kvar av dag 2 och teamen letar kraft att kämpa in i det sista. Nu kommer det en båt i full spel. Det är ju garanterat jiggar för det ser ut som ett rökmål. Det är nog färdigvisslat för dem nu. Mycket nöjda kommer de till att styra båten tillbaks till våra stugor. Alltså. Om inte Sporting som är själva i Tanktown, vad heter det, har kunnat slå dem. Nej, de stannar där alltså. Vi har ju Autochart på vårt Humminbird-enhet och så har vi ju ritat här och kollat läget och sådär. Så har vi upptäckt att det går liksom ett hål rätt så nära land. Ni ser, här vi ligger är där 5 meter djupt och bara ett stenkast utanför är det 8 meter. Och den här fortsätter bortåt vad vi kan säga. Hur långt vet vi inte. Vi har ju inget kartplott och ingenting på den här sjön. Så det är ett jäkligt bra hjälpmedel, Autochart live. För den ritar ju samtidigt hela tiden som du är ute och fiskar. På så sätt kan du ju karta upp din favoritspot eller om du hittar typ ett område du vill liksom kartlägga. Ja det Jonas. Ja. Vi har ju tur som har de här prylarna då. Ja, för frukten. Du menar spöna och rullarna? Ja, spöna och rullar. I det här fallet är det en Daiwa Fuego, en rulle som har kapslade lager som är bra. Helst om man fiskar mycket kust och sånt där. Tar inte in någon skit så rullen skär ihop. Och vad har vi till för spön? Jo, vi kör Daiwa-spön. Både XR och AGS-spön. Ja. AGS är en lite finare serie med kolfiberringar och sånt. Men jag måste säga att XR-serien också levererar kungligt. Den som ligger under där. Båda de är fantastiskt stadiga, snabba spön som Jonas och jag gillar. Vi tycker inte om svajspön. Lätta. Men sen finns det ju det här spöet som jag använt till lite sådana här dropshot. Ett softare spö, Long Universal. Det är 7,7 fot. Helt suveränt när man vill fiska dropshot. Kasta bra och sen lite softare aktion i det här då. Som man kan tajta upp. Så hela serien som Daiwa har på spön är riktigt bra måste jag säga. Det finns ett spö för alla smaker. Nu kör vi sista kastet i blåsvädret. Ja. Varsågod. Jag tar däråt. Och jag tar däråt. Konstigt nog. Criss-cross. Yes. Då har vi varsin 50 plus här då. Lätt. Kan ju hoppas. Ja Patrik. Ja. Säger jag varenda jävla gång. Ja. Vad säger du? Det har varit en dimmig, solig, blöt och blåsig dag. Ja, och lite kall. Höst. Och där var dagens slut. Stefan. Det är bra. Bra jobbat. Grymt jobbat. Vi var in den här. Vi har gjort det bra. Ja, vi har gjort det riktigt bra. Vi vet att vi inte tar största fiskpoängen, men
Vi har haft fantastiskt fiske. Vi har fantastiskt roligt fiske. Vi har chans att ta topp 5 tror jag. Vi har chans på det. Men vi har haft roligt fiske och jättekul. Vi har haft kul och haft många fina fiskar. Man kan inte begära så mycket mer. Jag är galet nöjd med dagen. Kände du att det ökade precis regnade typ 7 millimeter i sekunden? Jag tror att det är någon som vill säga oss någonting. Kan inte hela Nej, nu packar vi upp korvkiosken och åker hem. Jajamän. Men du, en dag imorgon också. Jag tror alla har haft det jäkligt segt sen det liksom välde in. Men vi är ju klappsist. Tyvärr. Men som jag sa innan. Någon ska bli dig. Just det. Ja. Men det känns lite bittert. Det är aldrig kul att bli sist. Men vi ska inte hänga läpp. Men nu ska vi köra hem till en varm stuga. Där det inte regnar. Och sen ska vi kolla på rapporten. Det tycker jag. Teamen har nu fiskat färdigt och dag 2 är avslutad. Bra kämpat samtliga lag där ute i regnet. Som vi kan se tar Team Sporting hem dagens 5-poängare på fantastiska 231 centimeter. Bara en ynka centimeter före Team Upplev. Vilket resultat, och samtliga team hade fina fiskar i båtarna denna dagen. Därför börjar vi även få en blick på hur det ser ut i Big 3, där vi kan se att Upplev håller ledningen just nu, följt av Jiggar.nu och Sportfiskegiganten samt Team Sporting på en delad tredje plats. Men Big 3-poängen är klar först när finaldagens fiskare är inräknade, och ännu kan allt kastas om här. Men som poängen ser ut just nu så går Team Upplev in i finaldagen i en ledning, tätt följt av Jiggar.nu. Sporting är precis bakom och vi kan vänta oss en spännande final med flera team som har chans på att ta över ledningen i abborrfemman, slaget om Norrland. Är du redo? Ja, det är jag. Jajamän. Nej, det är bra. Nej, snyggt jobbat. Snyggt jobbat. Det är riktigt bra jobbat. Ja, fina fiskar rakt över. Ja. Vi blev näst sist. Det var ju bra ju. Med 203 centimeter och böjda sist på 186. Yes, nya tåg imorgon! Som sagt, jag hoppas på att jag har hållit andra platsen. Jag hoppas på det. Vi får se. Ska vi kolla? Yes! Lag jiggar 219 centimeter. Ja, snyggt jobbat. Upplev. Bra upplev. Mycket bra. Så det här kommer bli tight sista dagen. Det blir riktigt tight sista dagen. Vilken upphämtning där av Upplev i eftermiddag. Riktigt bra. Lag Upplev 230. Ja, men bra jobbat gubbe. Skitbra. Tack. Kolla. Yes! Fan vad gott. Jigga kom under oss på 219. Japp. 231 centimeter. Ja! Alla tiders. Oj! Ja! Upplev 230. Jiggar 219. Giganten 203. Men det var skönt att vinna den här dagen. Ja, det var bra. De kom i kapps upplev då. Ja, 1 centimeter. 1 centimeter. Vet, den sista 47an, den var viktig. Gött. Ja, det var gött att ta den. Ja. Magisk. Nej, bra jobbat där ute. Och nu tar vi vilodag och sen kör vi rakt in i kaklet. Och allt kan hända på torsdag. Allt kan hända på torsdag. De får inte många poäng. Nej, det blir kul. Det blir kul. Ses nästa avsnitt. Tack för att du tittar, och supporta gärna vårt arbete med att gilla, dela och prenumerera på Tackle Shop Productions på YouTube och sociala medier, så att du inte missar nästa veckas episod då finaldagen inleds. Jag heter Lubbe Pytel, du heter Lubbe Pytel, alla har lite Lubbe Pytel i sig som tittar på abborrfemman 2023, slaget om Norrland. Vi ses i nästa vecka.